Ja, men var är vi på väg nu då? Det vet vi inte riktigt. Okej, okay. Vi har plan A var att vi skulle gå mot... Ja, vad hette den då? Ja, inte vet jag, Lämmern. Ja, ja, kanske den hette den. Typ. Ja, men dit kommer vi inte riktigt. Det kom aldrig något vrid. Nej, den blåser inte där. Nej, det blåser fortfarande västligt. Ja. Det skulle ju bara vrida över på nord. Mm. Det har vi inte gjort. Så vi får slå oss upp där då. Ja, lite nattsegling kanske. Ja, det blir väl det. Ja, vi kollar vädret sen. Ja. Får vi se. Ja. Nej, men vi har ju mat och sovit och kaffe och massor med godis i godisburken. Ja, 4 sekundmeter, 5 knop. Ja. Så det är väl inte att klaga på. Besättningen vid gott mod. Ja. Ja. Du, vart är vi på väg? Mm, till Rostock. Jag trodde du skulle göra sånt här frågesportupplägg. Aha. Liten hansastad. Ja, en liten hansastad. I södra Östersjön. Mecklenburg. Ja. Ja. Jag drar på Rostock. Ja. 10 poäng. Från QP. Ja. Nej, men vi orkar inte gå till det där femmen. Det är för långt. Nej, går för sakta. Det blåser för lite. Ja. Vi gör bara 3,5 knop och vi är inte framme förrän mitt i natten om vi ser dit. Nej, men det vill vi inte. Nej. Så att nu går du och gör gulaschsoppa istället. Just det. Ja. Vart är vi nu då? Rostock. Ja, ja, just det. Just det. Och vad får man när man kommer fram? Man får gå braare. Vi är väldigt nöjda. Vi ligger här vid stadskajen. Och ja, 36 timmar senare. Ja, andra stoppet sen utklippan. Andra stoppet sen utklippan. Mm. Bra jobbat av oss. Men då lämnar vi Rostock nu och glider ut genom flodmynningen och styr på det här femman som jäckar oss. Men nu har vi goda förhoppningar om att ta oss dit. Ja, och vi ser vad det blåser för vindar på havet. Du, hur gick det med de här... 5 sekundmetrarna sydväst. Ja, det var 10 väst. 10 väst. Ja. Ja. Kryss. Kryss. Ja. Vi har revat lite. Ja. Ja. Och så är vi på väg mot femman. Ja. Tror vi. Jo. Än så länge har vi prognos på att vi kommer att nå dit. Ja, det tror jag. Ja, bra. Då har vi kommit till femman. Och här är inte så fint väder. Men där, imorgon ska vi gå dit bort. Och titta på ubåten. Det är ett ubåtsmuseum. Så att jag gissar att det kommer så komma jättemycket regn snart. Men det kan vara så att ikväll får vi tacos kanske. Ja, vilken bra idé. Jaha, ja, jaha, ja. Till du rör och gråter? Ja, jag är ledsen. Ledsen? Ja, för att du skär lök? Ja. Mm. Men du, tacos blir bra? Det blir bra. Mm. Och regnet så har snart dragit förbi och... Ja. Ja. Tycker det är kul med ubåtar? Ja. Har vi sett Burkenstaken?
Ja, men du skulle ju... Ja, men det är svinkallt. Alltså, det är norrgrader. Ja, men det kan vara avgörande att... Ja, vi provar att köra lite med fram och back här, bara se att det liksom funkar. Okej. Okay.